Hur gör man för att få en medievan vd på en rutinartad presskonferens att krypa ur skinnet lite och sluta prata siffror? Vi testar det här. Vad ser du som de största utmaningarna resten av det året för? Ja, vi måste se till att hålla i vårt kassaflöde i företaget och se till att vi har ett bra operativt, så bra operativt kassaflöde vi kan. Och fortsätta att implementera vårt kostnadsbesparingsprogram. Ja, det där fungerade inget vidare. Så vi får testa ett annat spår. SSAB har under flera år jobbat med att få in fler kvinnor på företaget och gör det lättare att kombinera karriär och familj. Hur jobbar ni med att få fler kvinnor in på SSAB och kanske också på höga positioner? Ja, vi marknadsför oss på många sätt mot skolor och så försöker locka till oss även kvinnor. Och idag har vi ungefär 19% av våra anställda som är kvinnor då. Nej, det är svårt det här. Men vi ställer om frågan på ett annat sätt till den 39-åriga småbarnspappan. Och se, då går det. Du är ju själv småbarn, har du löst det? Ja, jag har, medan vi har bott utomlands de åren i alla fall, haft turen att ha en fru som har ställt upp och tagit hand om barnen under de åren. Men det är klart, det är inte alltid lätt när man är borta väldigt mycket.